Oj, vill du ta den? Det är världens bästa fråga. På Vita Telefonplan så försöker vi jobba ganska mycket med kreativitet och förmågor och utveckla och titta på hur vi kan liksom fånga barnens motivation att skapa olika saker och tänka nya saker. Vi försöker låta elevernas kreativitet liksom leda oss istället för tvärtom. Att stå inför ett problem och våga lösa det, eller våga försöka lösa det. Alltså den här typen av experiment tycker jag är något av det roligaste. Att försöka hela tiden utveckla lärandet och hitta nya angreppssätt. Hackerspace in a Box skapar ett intresse för att jobba med ny teknik och att en ganska enkel brygga från den digitala världen till den analoga. Det är ett sätt att skapa en tillräckligt hög tröskel kanske för att komma över den. Att få ett självförtroende, att kunna läsa mer avancerade saker. Jag menar, att konstruera en låda har man gjort i så många år i slöjden. Men en låda kan vara så himla mycket och man kan angripa det på så många olika sätt. Vi har typ kopplat ihop olika saker för att skapa ett instrument. Bas, trumma, sen var det någon som hade så här ljus. Saker, ljusslingor som tändes. Jag och min grupp skapade ett piano. Så det var kul för att det var kul att göra något svårare än vad man har gjort förut. Själva lådan i sig använder vi som material i våra experiment. För den är målad med en strömförande färg. En vattenbaserad, helt ofarlig. Och sen så har vi ett litet kretskort som heter Makey Makey. Som kan lura datorn och tro att det är ett tangentbord. Och sen kan man koppla in saker i det här kretskortet så att man kan göra vad som helst till en tangent. Till exempel en banan eller vår låda då den är strömförande. Och det vi gjorde idag till exempel var att barnen fick bygga sina egna musikinstrument. Alltså framtidens kompetenser är ju kreativitet. Det är ingen som vill ha en robot. Det finns ingen arbetsgivare som vill ha en robot, utan man måste kunna tänka själv, tänka kritiskt. Men också vara ganska driven och genomföra idéer och förändringsprocesser. Leva i en föränderlig värld helt enkelt. Det är självklart att vi måste utgå ifrån läroplanen och liksom de direktiven vi har från Skolverket. Men det finns så oändligt många sätt att uppnå de målen som vi har framför oss. Skolan är ju en väldigt stängd struktur där vi ska göra vissa saker. Men att hitta drivkraften i det och ändå lyckas genomföra, i alla fall delvis. Så hackerspace-experimentet nu har ju varit bara spännande för att se liksom, vad kan vi hitta i det här. Liksom. Får du klippa där?